Jag ska arrangera ett exakt likadant, fast med bara YouTubers. De kommer vara helt sjukt. Sveriges största YouTube-kanaler kommer köra emot varandra, typ 30 bilar. De kommer bli helt insane. Jag undrar om du vill säga det, jag har ju fått en parkering. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Vi är på väg till Gällråsen. Vi ska ha möte med en sån här banracing arrangör. Japp. Som arrangerar sån här race som jag var med. Jag var med i sån här bilskrotsrace, vet ni? Skrotbilsrace heter det. Inte bilskrotsrace. I alla fall. Jag ska arrangera ett exakt likadant, fast med bara YouTubers. Kommer vara helt sjukt. Sveriges största YouTube-kanaler kommer köra emot varandra, typ 30 bilar. Kommer bli helt insane. Så jag ska i alla fall dit nu och ha möte med han och gå igenom lite datum och sådär. Ja, så är det med det. Och sen så ska vi hem och renovera lite. Vi ska ju bygga om tvättstugan, ska vi göra. Ja. Och du körde sönder färdiga nu precis, hörde jag. Och sen ska vi byta fönster, sätta in fönster, ta bort en vägg. Där har de rev ett hus, nej. Något har de gjort. Ta bort en häck kanske. Ja, men så är det med det. Det blir dagens. Än så länge i alla fall. Nu är vi hemma igen. Det gick bra på, vad heter det, Gällråsen. Alltså jag har typ solsting idag eller någonting. Hjärnan är helt slö på mig. Det blir i alla fall ett sinnessjukt YouTube-race. Med vad det ser ut som nu, 30 startande. Den 8 augusti på Tierp Arena. Det är i alla fall det vi har att jobba med nu. Sen så kan saker och ting komma att ändras. Men det kommer komma upp en hemsida där all information står. Det kommer bli det sjukaste, den största jävla happeningen som har gjorts i år åtminstone. Ja, yeah, nu är det så jävla varmt. Det steker satan så vi drar till sjön och badar. Hej. Hej. Vi tänkte att här var det inte så mycket folk. Här kan vi bada. Men vi förstår ju varför, för det, hela botten är ju byggd på fågelskit. Det är perfekt. Vi gör så här, vi drar och letar upp en utservering istället. Jag suger på en, vad heter det? Öl, ja. Ja, det också, men jag är sugen på något salt och gott att sitta och snaska på. Tjenare. Jobbar du här svart? Får du betalt? Är det fake? Får swisha mig om du ska vara med. Thank you. Ja, men han hade en särskild. Och vad fick du då? Red curry. Red curry. Men det är den jag tar fast grön. Jaha. Den där jag brukar ta fast grön curry. Nej. Jo. Nej, nu skiter vi där. Nu åker vi hem och renoverar lite istället. Petra. Ja. Vad håller du på med? Hej. Vet du vad jag gör? Nej. Jag vet inte jag det. Nej, men det är ju så att frugan har ju, eller frugan nu. Här är tvättstugan. Den har jag och frugan. Eller man tvättar här. Så här så, vi har precis köpt huset så att det såg ut så. Och sen här inne hänger man tvätt då. Jag tänkte att jag ska bygga om det lite. Det här ska bli ett gym. Och det här ska bli, oj jävlar vad det blev. Fan vet ni. Och här ska bli tvättstuga och bussofisen. Så där. Det blir jävligt mycket mer plats här alltså. Så det bara målas lite och sådär. Jag kommer det alltså. Thank you.
Jag har ju, vad heter det, fått en jävla massa loggor av proffslogga.se. De har gjort massa loggor till mig. Och jag tänkte så här, jag ska klistra dem på bilar och prylar och sådär. Vilken logga tycker ni är snyggast? Kommentera nedanför vilken logga ni tyckte var snyggast, okej? Okay? För det ska åka på en biljävel och vattenskoter och båtar och allt möjligt skit nu i sommar. Jag måste jobba satan nu lite, skriva ihop lite grejer. Jag har så jävla mycket grejer, jag vill bara göra roliga saker hela tiden, men jag glömmer ju bort att jag har massor med företag som måste göra grejer med ibland. Så jag ska jobba satan lite, någonting med, och sen så tänkte jag att vi ska påbörja bygget av vårt hemmagym. Så att ni får följa med. Just det, jag har ju startat en ny sajt som heter bolagsmarknad.com. Och ni vet blocket.se, objektvision, Hemnet, samma sak fast helt gratis. Du kan annonsera helt gratis. Så gå in på bolagsmarknad.com och mosa ut annonser. Säljer du en tjänst, är du hantverkare, snickare, du säljer bilar, du är målare, inte fan vet jag, du har lokaler att sälja eller ett gäng stolar eller vad som helst. Sätt ut det på annons, bolagsmarknad.com, helt gratis. Och en annan positiv grej, en anledning varför ni ska sätta ut grejer där, är för att jag kommer sponsra grejerna. Jag kommer alltså lägga ut ads på Google, Facebook, Instagram så att era varor syns liksom mycket bättre. Helt gratis, det kostar ingenting för er. Då undrar ni, vad är haken då? Varför är det gratis? Och jag tänker så här, jag har alltid tänkt så här. Jag har aldrig varit rädd för att jobba gratis. Jag har jobbat gratis hur mycket som helst. Grejen är så här, jobbar man hårt så kommer pengarna automatiskt. Gör man ett bra jobb så kommer pengarna automatiskt. Man behöver inte vara så jävla liksom, jag ska tjäna pengar från dag ett. Det funkar inte så. Går du in med den inställningen så kommer du inte komma någonstans. Så bolagsmarknad.com, gå ut och sätt ut annonser eller köp någonting. Ring på annonser. Nej! Idag blir det kattmat till mat. Idag blir det kattmat till lunch. Chef, kattmat, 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 kattmat. Ah, det steker på då, Kajsa. Summer love, det är summer love. Summer love. Petra! Petra! Åh, oh, vad tungt det kommer bli. Har du... Jag glömde att visa grejer, jag har ju fått paket. Här har jag fått sån här ordentliga grejer. Hörlurer och skit. Så här va. Vill ni att jag ska låta ut de här? Kommentera om ni tycker att jag ska låta ut de här grejerna eller inte till er tittare.
Det är grejer för flera tusen. Skitfina grejer. Sen har jag fått en annan frän grej. Jag har fått paket här av... Ja, ni ser vad det är på paketet. RV-grejer. Massa gött. Tycker ni jag ska göra en video där jag typ tvättar en bil och kollar om de här prylarna håller måttet eller inte? Kommentera vad ni tycker om jag ska ta med dem här och göra en video på det. Se om det är så bra som de säger. Kommentera, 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 kommentera! Ett glas rosé. Ja, varför inte? Och en påse chips. Det är obligatoriskt i gymmaten. Det var pollen. Så är det att jag ska anordna ett YouTube-race. Det är kaviarmacka förresten. 30 stycken YouTubers. Sveriges största YouTube-kanaler. Jag ska köra 2 timmars race emot varandra. Sån skrotbilsrace som jag var med på. Det kommer bli helt sjukt. 8 augusti på Tierp Arena. Och det finns möjlighet för företag att vara med och sponsra den här skiten. Det är bara att höra av sig. Det kommer bli årets happening, det sjukaste som har hänt på YouTube. Tänk er själva, 30 stycken av de största YouTube-kanalerna ska köra race mot varandra. Förstår ni vilket exponering det kommer bli? Det kommer bli helt sinnessjukt. Och efter det så kommer det bli världens fest med liksom drinkar och alkohol och skumparty och inte fan vet jag, DJ som spelar musik och får upp så här freestyle motocross uppvisningar. Det kommer bli helt sinnessjukt. Och det kommer vara en klass efteråt för privatpersoner och företag som ska köra ett exakt likadant race efter YouTubersna, så blir det samma grej igen. Då får ni, om ni vill, anmäla er och vara med. Det kommer bli helt sjukt. Så stay tuned när det gäller såna grejer. För det kommer bli helt sjukt, det vill ni inte missa. Det kommer bli det sjukaste någonsin, det roligaste ni någonsin har varit med om. Jag har gött det med kaviar. Nu, nej. Men det var några days. Tumma upp klippet, kommentera vad du tycker eller någonting, inte fan vet jag. Ses i nästa video. But there's something holding on.